kamrater, Vietnams soldater, vi försvarar vårt land mot krig och död. Imperialisterna står vi tillbaka, deras angrepp ska bli deras död. Trots att fiendens bomber blir fler, kan vår motstånd aldrig slås ner. Ut till fronten skyndar vi, fram för folkets sak, framåt mot seger. Vårt folk står redigt och starkt. Framåt kamrater, Vietnams soldater, låt oss enas i kampen för vårt land. Vi försvarar den jord som vi odlar, vi går fram med geväret i hand. Trots att fiendens bomber blir fler, kan vårt motstånd aldrig slås ner. Ut till fronten skyndar vi, fram för folkets sak, framåt mot seger. Vietnam står enigt och starkt. Bakom geväret står, när vi alls
från Saigon med 8 gevär. De har jag snott från en amerikan. Han trodde jag ville skjuta på mitt folk, den fan. Nej, nej, kommunist, gå någon annanstans. Jag blir hängd direkt om de visste var du fanns. Jag vill bruka min åker och ha lugn och ro. Och dina gevär får inte riset att gro. Men vem äger råken när du sliter din rygg? När godsägaren tar skörden, är det då du är trygg? Dina barn är nakna och din hustru sjuk. Och det finns inte många riskorn i din magra buk. Nej, det finns inte mycket som lindrar eländet när byfogden tagit skatten och godsägaren arrendet. Men du som springer runt och skjuter och slåss, inte hjälper du mig att från min börda komma loss. Jag kämpar för din rätt att få skörda vad du sår. Jag slåss mot en klass som över din arbetsdag rår. I städernas fabriker fick jag lära mig detta. Vi måste slåss tillsammans för att magarna mätta. Minns du när imperialisterna bar franska namn? När vi segrat fick bönderna jorden. Några till fria män, så får du lära dig att skilja på fiende och vän. Och vem som är din fiende, det ser du ju själv. Så ta nu ett gevär och kom med i FNL. Fast du kommer från fabriken, förstår du mig rätt väl. Och visst vill jag kämpa för att slippa vara träl. Men jänkarna har bomber och Saigon har tanks. Mot en sådan övermakt har vi väl ändå ingen chans. Deras vapen är moderna, himlen flygplanen bär. Men vi har ett helt folk bakom våra gevär. Och vi går mot seger överallt där vi strider. För innerst är vår fiende en papperstiger. Det har gett mig hopp, det du säger kommunist. Kanske kan vi ändå vinna friheten till sist. Kom min kamrat, du får gömma dig här och lär oss bönder hur man sköter ett gevär. Från Ecuador till Korea, från
Mozambik till Peru. Stampas är stor här ur vår jord. Till strid mot terror och utsugeri. Bonde i djungeln i Saigon, känner du stödet du får. Bakom dig står folken som går framåt. Vietnam, Vietnam, ditt folk visar vägen fram till imperialismen, störtats i död och i brand. Vietnam, Vietnam, ditt folk visar vägen fram till imperialismen, störtats i död och vem som mördar vem. Och vi vet vems intressen det tjänar. För med bomber och med krut söker man bygga ett imperium på jakt efter olja och malm. Bränner man folk med napalm. Men Vietnams folk står enat nu. Man besegrar ej ett enat folk. Mot folket i Vietnam står en amerikansk armé som bryts sönder inifrån. Där soldaterna inte förstår varför de ska offra sina liv. Många vägrar gå ut i strid, skjuter ner sina egna befäl. Och från Saigon regeringens armé av legoknektar deserterar folk varje dag till befrielsearmén. För Vietnams folk står enat nu. Man besegrar ej ett enat folk. För folket i Vietnam kommer att kämpa som en man tills varje USA-soldat har lämnat deras land i fred. USA för ett orättfärdigt krig. Därför är de dömda. Darling.
ledning av FNL. Vietnams folk står enat nu. Man besegrar ej ett enat folk. För folket i Vietnam kommer att kämpa som en man, tills varje USA-soldat har lämnat deras land i fred. Armén är vi söner av vårt folk. Vårt hat är svartare än natten. År har gått sedan USA angrep oss. Vi är beredda på fortsatt strid och sorg. Tillsammans låt oss rycka fram. Hör du åskans dån? Tillsammans vi befriar Sydvietnam. Angrep oss, vi är beredda på fortsatt strid och sorg. Tillsammans låt oss rycka fram. Hör du åskans dån? Tillsammans vi befriar Sydvietnam. De bombar våra byar med splitter och napalm. Och visst kan kulor tränga genom hyttor ut av halm. Men inga kulor snuddar det finaste vi har. Vår längtan efter freden och vår vilja till försvar. Vi kämpade mot Frankrike och segrade till slut. Vi plöjde mjuka marken som vi alltid gjort förut. Nu hade freden kommit och vi knöt näven hårt och kände glädje och stolthet för landet vi gjort vårt. Men godsägaren kom åter med soldater från Saigon och krävde dubbelränta på 7 år gamla lån och talade om freden och om en ordning ny och släpade i kedjor bort de bästa från vår by. Fred i Saigon, i Paolo Condor. Vi levde under terrorn i många långa år. Men sakta förstod vi att vi åter måste slåss. Det som är fred för herrarna är blodigt krig för oss. Vi skrämde bort godsägaren och stormade hans hus. Vi störtade hans storhet i ynkedom och grus. Där låg bödens piska knäckt i vägens gråa damm. Och folket höjde fanorna där dess armé gick fram. Då fick den lille rövaren hjälp av en stor bandit. 500 000 soldater har USA sänt hit. Och några dog i våran by för en amerikansk granat. Men vi begrov de döda, vände sorgen till hat. Och ingen vet vad fred är på samma sätt som vi. Vi vann varenda dag av fred i kamp och slaveri. Varje gräs som växer och varje lekande barn erövrades när vi sköt ner all flera jänkiplan. För ingen fred kan finnas när det finns tyranni. Det som är fred för folket är krig för tjö och ky. Och folkets fred och folkets krig är släkt som bark och stam. När USA besegras blir det fred i Vietnam.
varje stygn är sytt med kärlek. Lycka till i kampen, du vet att jag är med dig när du slåss för vårat lands befrielse. Jag, Rickard Nixon, ta mig en sväng om. Så här inför valet, en tango i Saigon. Så många som möjligt vill jag dansa med, så hela världen kan se vilken demokratisk dans det är. Först bjuder jag upp Thieu, en mycket väldansant monsieur. I dansens turer är han van att följa en amerikan. Se så följsamt han trippar, gör allting som jag ber. Men för syns skull vill jag dansa med många fler. Då frågar jag Ky, min förre älsklingsdansör, om han vill följa mig ånyo, givetvis mot en smärre dusör. Men han vill inte längre dansa till min tangomusik. Säger att han försörjer sig gott på sin opiumsmugglingstrafik. Då frågar jag Big Min, oh Big Min, vill du bli min? Och i dansens virvlar ett tag tumla kring. Men Akan känner sig bedragen och säger gråtande adjö. För att jag dansat tango kind mot kind med Thieu. Jag, Rickard Nixon, tagit mig en sväng om. Så där inför valet, en tango i Saigon. Jag fick ty mig till Thieu, för inga andra stod i kö. Ja, det blev en tango med Thieu, gammal kärlek kan aldrig dö. Thank you.
Vietnam är nära, utanför ditt fönster blåser vinden rök ifrån Haiphong. Vietnam är nära, nära som ett löfte om att förtryckarna ska störtas från sin tron en gång. Om att förtryckarna ska störtas från sin tron en gång. Nu tränar generalerna sitt bombflyg till tyranni och död och lönsamhet. Nu tränar Vietnams folk sitt bästa vapen, sin starka enhetsfront, sitt mod, sin solidaritet. Sin starka enhetsfront, sitt mod, sin solidaritet. Nu kliar Nixon, strängar sina skallar, och hans experter jobbar för sitt liv. Och hans datorer kläcker teorier. Vad är väl hemligheten bakom folkets offensiv? Vad är väl hemligheten bakom folkets offensiv? Förstå hur bönder blir soldater. Kan de förstå hur ämnesvisel står? Kan de förstå att drömmar blir granater? Kan de förstå att imperialismen aldrig når sitt mål? Nej, att de aldrig, aldrig, aldrig någonsin når sitt mål. Nej, de kan förstå. Och de ska tro att Vietnam kan besegras tills marken exploderar under stolen som de sitter på. Tills marken exploderar under stolen som de sitter på. Sen tre, sen var
plötsligt mening med bondens portbesök. Nu dånar explosionen och i ett moln av rök försvinner både bonden och vakten och hans port. Och vägen ligger öppen och uppdraget är gjort. Nu kommer hans kamrater som kämpar för sitt land. Nu strömmar fram mot porten ett FNL-förband. Fångarna är fria och vakterna skjuts ner. Och fängelset med taggtråd, det finns där inte mer. Tack vare bondens offer kom tusen människor loss. De ärade hans minne och fortsatte att slåss. Känner namnet den unge bonden är bar, så lever dock hans minne i folkets hjärta kvar. Ett folk med såna bönder besegrar sig så lätt. Det borde mördarbandet för länge sedan sett. Hur folkets breda som hotats till sitt hem föds alltid tappra hjältar när kampen kräver dem. Går folket i Sydvietnam till kraftig offensiv. Och bland härskarna i USA, det blir ett himla liv. Man talar till nyhetsbyråerna i förorättad. This is a clear case of communist infiltration. Ja, detta måste vara en nordvietnamesisk invasion. Och svenska pressen gapar stort och sväljer hela smörjan, trots att allt var lögn och dikt från allra första början. Och runt om hela Sverige så sprids den falska tron att detta skulle vara en nordvietnamesisk invasion. Och Uppsala Nya Tidning, de hävdar stolt som så att rapporter från de krigförande, det tror vi inte på. Nej, vi litar till de stora nyhetsbyråernas information. Och där framgår det ju klart att detta måste vara en nordvietnamesisk invasion. Öppna FNL nya fronter längre söderut. Ja, ända ner vid deltat där Mekongfloden flyter ut. Och då blev det allt värre att hålla kvar oss i den tron att detta skulle vara en nordvietnamesisk invasion. Och om de som slåss i Sydvietnam skulle vara nordvietnameser, och om de som slåss i Laos var nordvietnameser med, och även de i Kambodja var nordvietnameser, vilka bor då i Nordvietnam? Det måste vara kineser!
USA sprider sina lögner, det kan vi nu lätt få fram. Man ville få en förevändning att bomba Nordvietnam. Men se med öppna ögon på Indokinas situation. Det är inte frågan om något annat än en amerikansk ockupation. Nu blänker månen i hamnens vatten och alla bussar har slutat gå. Och ljusen slocknar och staden somnar strax innan nattskiftet ska gå på. Men ännu klapprar det steg på gatan, ett fönster stängs och det hörs ett skratt. Och barnen sover med öppna munnar, och det är för vår och det är natt. Men ner vid flodstranden rasslar spadar och tunga lastbilar kör på bron. Och män i blåkläder gräver vallar och står på vakt runt om en kanon. Kanonen pekar mot himlens stjärnor och den är blåsvart och den är lång. Den står som skydd för en stad som sover, för stadens namn det är Haiphong. Och männen spanar mot moln och måne, de vet att morgonen kommer snart. Ska våra ungar få gå till skolan? Ska det bli gråväder eller klart? Om det blir gråväder kan piloterna inte bomba fastän de vill. Och om vi slipper se solen skina så har vi fred några timmar till. De blåser värme i sina händer och cyklar hem för en timmas sömn. Och deras tankar och ord och minnen ska suddas ut i en morgondröm. Men nya män vaktar nu kanonen, de är beredda på Nixons plan. De skyddar landet de har befriat och stan de byggde för sina barn. Tusen mil från Haiphongs kanoner så strömmar män från fabrikens grind. De ger en slant och de tar ett flygblad och knallar hemåt i regn och vind. De vet att Vietnam är långt från Sverige, vårt land och deras skiljs åt av hav. Men i Haiphong så försvarar folket allt som vi älskar och håller av. Den gör vår fiende svag.
USA:s egen definition. Ska varje väsen, idé eller person, varje havande kvinna och varje lekande barn betraktas som militära mål. Så Nixon skickar leksaker till Indokinas barn, små bomber som har formats till bollar och till löv. Och barnet som vill leka och tar upp en i sin hand får hela armen söndersliten av en explosion. Enligt USA:s egen definition ska varje väsen, idé eller person, varje havande kvinna och varje lekande barn betraktas som militära mål. De väljer sina vapen och de väljer sina mål. Sjukhus och fabriker förvandlas till ruin, och vallarna som skyddar när vattnet bryter fram är sånt som ska förstöras av Nixons krigsmaskin. De riktar sina vapen mot en hel natur, fäller sina bomber mot människor och djur, bostadshus och skolor, kvinnor, män och barn. Det är vad de menar med militära mål. Deras vapenmakt tvingar oss till storhet.
avtalstexten torkat och alla löften lovats, då var det dags att visa färg. Nu skulle freden byggas, nu skulle minor svepas och alla baser rivas ner. Nu skulle tryckfriheten säkras och fängelserna tömmas. Med fria val så skulle åter nord och syd förenas. Men tyrannernas enda sätt att hålla kvar sin makt är att rulla kriget vidare och skaffa fler soldater. Släpa bönderna till läger där de går att kontrollera med maskingevär och taggtråd och ett nätverk av spioner. Saigonjuntans enda sätt att hålla kvar sin makt är att göra freden till ett krig mot det egna folket. Generaler är ändå bara redskap åt de som skapat detta krig. Så bakom Saigonjuntan och bakom avtalsbrotten står liksom förut USA. Men de som lever på förtrycket går under när det upphör. De som lider sig på kriget överlever inte freden. Så förtryckare står alltid inför samma slags problem. De klarar inte freden och väljer därför kriget. Men förtrycket skapar kampviljan och solidariteten som till slut befriar landet. Så när Saigonjuntan än en gång går till offensiv får de vara ännu ett steg mot sitt fall. Dagen slåss
allting som du gör i solidaritet. Under tiden som du jobbar för att tjäna ditt levebröd, försvarar bönderna i Laos sina skördar med gevär. När du åker hem på bussen från ditt kontor eller din fabrik, bygger folken i Indokina upp en framtid utan krig, utan imperialism eller utsugning av den andre. Ett land i oberoende efter sekler av förtryck. Och minns att allt du gör har enorm betydelse, allting som du gör i solidaritet. Om du tror att kriget är slut så bedrar du dig svårt, för krigen kommer att vara så länge imperialismen består. Och folken i Indokina kämpar även för oss, liksom varje folk som är förtryckt måste ta till vapen och slåss. Och nu när tredje världens massor börjar resa sig ur förnedringen, måste du bestämma dig hur du ställer dig i striden. Vietnam är befriat, Vietnam är befriat, efter så många år är Vietnam fritt. Vietnam är befriat, Vietnam är befriat, efter så många år är Vietnam fritt. I många, många år har agiterats för folket som har kämpat i Vietnam. Och i många, många år har demonstrerats för att Nord- och Sydvietnam är ett enat land. Men nu har Saigon-regimen brutit samman och FNL har stormat in i Saigon. Och till alla amerikanska soldater har Vietnams folk nu sagt så långt. Men USA ville inte vietnamista, utan gödde sina knektar i Saigon. Då reste sig folk
Nazis död. Nu dansar Saigons folk i glädje yra. Sen förtryckets agenter sopas små. Vietnam är befriat, Vietnam är befriat. Efter så många år är Vietnam fri. Vietnam är befriat, Vietnam är befriat. Efter så många år är Vietnam fri. Vietnam är befriat, Vietnam är befriat. Efter så många år är Vietnam fri. Vietnam är befriat, Vietnam är befriat. Lever folkets seger i Vietnam.